Hej allihopa, det är jag som är Pattan och välkomna tillbaka ska ni vara till Thief Simulator 2 eller den klåfingrige långtidslånaren som det också får heta emellanåt. Idag hörni så ska vi ta oss till Residens 110. Jag har faktiskt varit och köpt lite Intel så att jag vet var... Vi ska plantera ett paket. Jag har varit och köpt Intel så att jag vet när han är borta. Vår kärven Leo här. Det finns två loot-grejer och två missions. Och en av mission det är ju att jag ska plantera det här paketet. Vad innehåller paketet? Det vet jag faktiskt inte. Men han ska snart gå härifrån. Antar jag. Kan vi se? Vem var det som ahade mig? Var det han som ahade mig? Nej, det kan jag inte ta. Kan man klättra upp på den här? Det kan man göra. Åh, titta. Pengar. Där är han. Åh! Han lämnar nu och jag kan ta mig in här. Men du, vilken grej. För nu, han bor här själv. Så nu när han inte är här. Då kan jag ta och snickesnoka. Så bäst jag vill. Jag behöver inte snoka. Nej, den fick jag inte ta. Vänta. Vad hade vi där? Ingenting. Vad är det? Scanner! Varför är det scanner därför? Pengar? Let's go. Ingenting. Vad är det här då? Leave. Should be delivered. Åh, kod! 24252! 24252! Parcel! 24252! 24252! Det är perfekt! Har vi hörlurar? Let's go! Daily news. Ja, vi låter den där vara. En kan man ta! Låna med den, givetvis. Vad har vi här då? Ingenting. Där ska vi ta. Det där. Headset. Det. Men vilka pengar bara liggandes och drällandes så här. Kandelaber. Det ska vi också ha. Hörlurar. Fler hörlurar. Har ni mer böcker? Vill vi ha någon bok? Kanske en bok som är värd mycket. TV. Den är stor. Den ligger där. Vi tar den sen. Och här då? Vänta, där var en pott. En pott. En potter. Brödrost. Den tar vi. Och vad mer då? Har vi något mer här? Den ska vi ha. Vi kan inte öppna där. Ingenting där. Där. Oh! Knife folder. Yes. Då har vi en till kastrull. Och den. Vänta! PC Mac computer. Det är software. Men den kan jag inte ta. Jag har för mycket i mitt inventory. TVn kan jag dock ta med mig. Ska vi in hit? Här. Okay. Thank you. Two more things, kind sir. I need a photo of the kitchen in 105. Va? Foto på köket i 105. Okej, jag har för mycket skräp på mig. Jag får komma tillbaka hit och hämta mig grejer. Vad är klockan? 18:30. Jag tror det är dags att gå. Det är dags att gå. Så. Nej. Så där. Vi stänger fönstret. Då tror han att ingen är bara där. Kommer nu. Kommer han komma nu? Så, nej. Åh, skräp. Ingen kvar. I said get out! Okej, han hittade en dörr som var öppen. Det behöver för mycket. Men hur vet inte jag? Följer han med efter mig nu? Det kan han inte göra. Han kan omöjligt veta att det var jag. Nej, han vet inte att det var jag. Kanske det är jättetur där. Det kanske är det råtur.
Vi måste gå tillbaka till honom och hämta mer grejer. Men kanske inte just nu. Kanske inte riktigt just nu. Så, den här ska vi ta och skicka hit. Bom, bom, bom. Egentligen... Are you crazy? Jag slänger den där. Alltså egentligen, kanske det är så att jag borde... Alla de här stora sakerna, jag kanske borde köra fram bilen och slänga in det i bilen istället för att gå med det. Det vore så pass nära ändå. En pott, kandelaber, vas, hard drive, toaster, knife holder, Robert's wine, en landline, headset, okej, där var grejer. House decor, globe, scanner, saucepan, headphones. Ändå ganska bra. Men. Vi har ju en sån här grej här borta. Nu ska vi köra ner. Det var det 24252. 24252. Det är hit vi ska. Det här blir spännande. Nu håller vi att köra in det. Så. 24252. Vad är det? Det var hard drive. Sanny's phone. Okej. Okay. Vems telefon är det? Vänta, get rid of poster. What? Vart finns den poster? Ska det finnas en poster någonstans? På mig? Har jag börjat bli kändis? Men vart är den då? Just det, jag ska fotografera köket. Men vart är postern då? Det är oklart. Ska det vara vid något kafé? Ska det vara här kanske? Det finns en poster. Är det där jag? Jag ska fotografera här köket i alla fall. Inte som att det är någon hemma nu. Eller? Jag har lyckats vara här en gång tidigare. Så kanske. Så. Så. Nej, där. Där. Exakt där. Då var det lugnt. Det är någon som är här. Det är någon som är här. Jag tror att den var där nere. Okej, jag borde kanske komma tillbaka hit när jag har mer intel. Okej, fotografera köket, fram telefonen, kamera, ta en bild, quit. We're gonna do something crazy, but first you need to learn how to use lockpicks. Do some jobs, steal some more, stock up on lockpicks once you have the experience. Det är någon som går här. Vart går du? Gick du ut? Ja, det gick ut. Eller? Var det någon som gick ut kanske? Jag vet faktiskt inte. Då är jag här och snokar. Okej, jag har inga fotsteg nu. Det betyder att ingen är här just nu. Där fanns det pengar. Jag vet inte om det fanns någon där uppe. Finns någonting bra här då? Ja, det gjorde det. Projektor. Det tackar vi för. Inga sådana grejer. Jag kan gömma mig under sängen där med konstig tavla. Eller tavlor. Den då. Och pengar. Ja. Flash drive. Undrar vad det är många som har sina USB-minnen. Vad sparar med dem? Åh nej. Är det någon som kommer nu? Är det någon som kommer eller?
Det låter som att du går... Det lät som att du gick på trappor. Eller inte. Oh, snap! Aha! What? Du måste skämta med mig. Vart går du någonstans? Oh, Jesus Christ. Det där var så fruktansvärt nära. Det var helt sjukt. Det var helt sjukt. Vart gick du? Gick du ut eller? Jag tror att du gick ut. Då tar jag bara springet vid. Oh my god, att jag ens lyckades med det där. Att jag ens lyckades med det där. Oh Jesus Christ. Det där var helt crazy. Helt crazy. Learn lockpick level 2 och köp 3 styckna lockpicks. Jaha. Men... Vänta, vad är det här? Aha! Backpack. Okej, det behöver jag inte nu. Nu måste vi ta och lämna... sälja grejer. Vi måste sälja lite grejer. Sälja lite prylar. Oj, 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 oj. Det där kunde gått riktigt illa. Jag höll på att köra in i både staket och person. Jag vill ha lite så här större pryttlar. Sen så är jag ju väldigt nyfiken på... Are you crazy? Men gud, vad du lever om. Vas... Vänta, close. Vad hade vi här? ATM hacking tool. ATM hacking tool. Alltså, ska vi sälja allting bara? Jag tror vi gör det. Sanny's phone. Ska man behålla den? Wanted on Black Bay. Han vill ju ändå behålla... Men han vill ju ändå Black Bay den. Alarm clock. Fight glass. Headphone no name. Nej, det släpper vi. Leather wallet. Sen säger vi. Men Sanny's phone. Flip smartphone. Cracked vase. Router. Hard drive. Small vase. Vi behåller resten. Tänker jag. Eller lägger in det i... Kan lägga in det i lådan här. Sätter in dem där. Då får jag komma ihåg att jag har dem där. Men det här är bra. Jag hoppar ut igen. För vad är det jag behöver göra nu? Jo, jag behöver... Skills. Jag har 2 skill points. Jag kan lära mig... Vänta nu. Pickpocket. Lockpick level 2. Den har jag lärt mig. Aha. Safe cracking. Det är level 8 på den. Level 6 på den där. Det är level 5 nu. Så det betyder att jag... För den kostar 1 poäng. Den kostar 1 poäng. Men jag vill ju ha... Men 8... Level 6 då får jag... Då får jag upp till 20 kilo. Pickpocket. Vi lär oss den. Vi lär oss pickpocket. Så där. Nu ska jag köpa mer... Vi gör så här. Vi åker tillbaka hem. Och sen så ska vi köpa... så dyrkar. Och när vi har köpt dyrkar så då behöver jag... vi ska ta oss till hideout. För när vi köpt dyrkarna då kommer jag förmodligen få ett nytt uppdrag. Och då får jag se om jag kanske behöver köpa lite intel. För behöver jag köpa intel så kommer jag göra det. Jag har inte mycket pengar. 5419 dollars. Available heist. Nej, okej, vi ska ha steel gear. Lockpicking tool. 1, 2, 3, 4, 5. 6 styckna ska vi ha. Vänta, basic lockpicking. Jag skulle ha haft en... Vad skulle jag ha? 3 lockpicks. Okej. Okay. Jag skulle ha 3 lockpicks. Jag köpte fel grej. What? 3, 4. Vi köper 5. Basic. Varför är den dyrare för?
Har jag wasted alltså pengar på det här? Jag tror det. Glass cutter. Jag kan inte använda den än, tror jag. Jag vet inte. Rob tips. Vad säger jag nu då? Nu. Try a test lockpick at your hideout because you're going to jail. I'm not kidding. I'll explain once you practice. Okej. Ah, just det. Det är en sån här. Nu ska vi se. Men hur gör jag då? Så. Aha. Där. Det här tar en evighet. Det här tar jättelång tid. Wow, vilken grej. Buy all info about 116 on Rob Tips. It's a police station which you will visit. Why? I shall explain. Buy these tips first. Jag ska ta mig till polisstationen. Varför då? Det är helt orimligt. Varför ska jag ta mig till polisstationen för? Driver det med mig. Rob Tips. Vad var det? 16. Ska jag köpa alla de här? Alltså, måste jag köpa dem? Får de inte gratis? Varför ska jag... Köp all info. Men är det ett skämt eller? Varför ska man köpa det för? Ja, ja. Det blir av med pengar hela tiden. Tre kameror. Okej. Okay. Konferensrum, kamera, två poliser, två, okej. Okay. Alla är beväpnade, jättekul. Exit door, okej. Okay. Det finns tre. Nyckel behövs. iMac. Finns en iMac också. Okej, det här kommer inte vara lätt. My associate, who's also a thief, was caught and is currently stuck in jail. You'll go there, break out, break her out and escape together. If you manage to do that, I will do anything to help you. It's a promise. So do something stupid and get caught. Va? Ska jag åka fast då och... Ska jag åka fast? What? Jag ska inte bryta mig in i finkan. Jag ska verkligen... Jag ska åka fast för att bli satt i finkan. Men vad sjukt. Have you been on Dark Bank? You can deposit money there and it will grow weekly. Make sure to check it out. Det var ju jättedumt. Men om jag inte vill. Om jag inte vill då. Jaha, vad gör vi då? Nu ska jag se vart är jag någonstans. Nu måste jag kolla på kartan. Nu är jag helt surrad bort mig själv. Just det där. 110. Jag skulle kanske kunna gå tillbaka till 110. That's ridiculous. Men sluta. Vad händer om jag backar på dig? Blir du arg då? Kommer du ringa polisen? Det kan man väl säga. Det kan väl säga att det är lite dumt. Unbelievable. Du blir mest bara irriterad. Okej. Okay. Ja, jag tror vi går tillbaka till herr Leo. Jag heter han Leo. Kan man inte få göra det här när det är lite ljust? Är Leo hemma nu? Nej, det var han. Det var mellan... Leo, han är hemma. Det var ju mellan 16 och någonting. Så han borde vara hemma nu. Då tar vi den här vägen. Leo är hemma. Garanterat. Jag ska hur som helst åka dit. Han hör mig. Men jag ska ju vara lite sneaky. Jag ska vara lite sneaky. Jag ska gå ner här. Jag ska plocka på mig grejer. Hör du där? Bronsmedalj!
Den tar vi. Ah! 110 stack! Oh god! Pickpocket. Kan jag pickpocket han? Pickpocket. Nej! Jag vill pickpocketa. Jag vill ta den mycket... Ah, skräp. Okej. Okay. Men då vet jag i alla fall att jag ska ta och lura på din... Du har en nyckel på dig som jag behöver för att kunna öppna den här. Det är riktigt nice. Ja, här är jag. Kom då. Var det nödvändigt att skjuta mig med... med den där? Go to jail. Lawbreaker. Go to jail. Okej. Okay. Vad sjukt. Men spännande. Då ska vi definitivt ta oss tillbaka till den här 110. För då finns det någonting där. Men vi måste först fixa nyckeln. Där. Jag var här också. Gömde en kofot. Okej. Okay. Donut loving. Okay. Mitt paket. 2-4... nej, jag kan inte så läsa. 4-2-3-1-8. Hysterisk, mystisk främling. Där är min kofot. Det är bra. Bailout. $888. Det var dyrt. Men gud. Den är verkligen långsam den här. Alltså, ska man göra det här? Åh, skräp! Nej, inte den. Aha. Kan det vara så att man kan göra det där? Man kanske inte behöver gå fram och tillbaka. Vem är det som är här? Vänta, nu kan vi göra så här. Vi kan ta och göra så. Och så kan vi ta och relock door. Vart kommer de här röra sig nu då? Okej, okay. Han går den vägen. Nej! Nej, det är rackare. Load save. Okej. Okay. Ja, jag autosave där. Okej. Okay. Då är jag med. Då är jag med. Jag är med. Jag är med. Jag är med. Den där ska vi ta. Den där ska vi ta. Så. Ska du gå nu då? Yes. Så. Så där. Man kan göra så där. Det där gick mycket snabbare. Man behöver inte gå fram och tillbaka. Jag ska ta och bryta ut dig. Jag relockar den ifall jag skulle behöva. Vad har vi här? Det är klart att jag tar med grejerna. Jag förstår ju vem som helst. Jag kan glömma pengar här också. Det är tokigt. Rekord. Scanner. Okej, okay, ta upp den här. Aha. Nej. Okej, okay, det är lugnt. Det är lugnt. Kom igen, kom igen, kom igen. Det är någon som är på väg hit nu. Oh my goodness. Göm här. Åh, okej. Okay, det är bra, det är bra, det är bra. Nu sitter han där. Hej på dig. Vad du nu heter. Nu måste jag vänta här tills den här polisen har gått. Åh, Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Hur ska vi nu ta oss ut härifrån då? Fly tillsammans. Hitta en exit. Exit key. Jag skulle vilja loota de här rackarna, men det kan jag inte riktigt göra än. Kan du bara flytta på det nu? Och så kan jag se. 08, 09. Okej, okay, sen kommer du gå. Du kommer gå dit bort.
Så du går alldeles strax. Om typ 9 sekunder. Då kommer du flytta på den. Då kan vi vara här nere. Och snoka lite grann. Det är ju en kamera där som jag skulle behöva göra någonting med. Så. Tessa, ta och gå nu. Kan du flytta på den? Ska du bara sitta där? Hallå? Ta rör på dig. Tio. Elva. Det här skulle man ha kunnat gjort lite snabbare kanske. Om jag inte hade varit lotat och snokat, då hade det, då kan det ha varit så att jag klarar mig. Jag vågar inte riktigt gå ifrån. För om jag går ifrån, då tror jag nog att det, då kommer de ta mig. Aha! Alltså när de säger sådär aha, då tror jag ju att de har sett mig. Det är pengar där inne. Den här skulle man ju kunna... Easter egg found. Vi kan ju ta oss. Nej, det kan vi inte göra. Kom hit. Kom hit. Då vet jag att den där är... Den där, det går att ta sig den där vägen. Bara inte du går ner nu. Nu måste den här flytta på sig, snälla. Tack så mycket. Han är på väg ner nu. Då går vi förbi här. Jag kommer behöva bryta mig in hit, in här igen. Det kommer jag absolut måste göra. Följer du efter nu? Ja, det gör du. Där har vi ett exit. Kan man använda det här exitet? Out of service. Out of service. Okej, vi går upp en våning då. Det kanske kan vara någonting. Vi kanske kan gå ut på andra våningen. Nu har jag säkert fått en tydlig instruktion på vad jag ska göra, men det struntar jag i. Vad har vi här? Jag har ju en ficklampa. Please stop. Ja, please stop. Var det hon som sa det? Där ska jag. Jag måste få med mig någonting. Oh, that's awful. Vem är det som håller på att släppa sig lite? Det är någon som håller på att fjärta. Vänta. Du går den. Whoops. Okej. Okay. Vart ska ni då? Key is required. Varifrån ska jag få nyckeln då? Är det... Det måste finnas en nyckel någonstans då. Jag kanske måste hitta nyckeln. Aha! Aha! Där! Station key. Okej, vad bra. Men var... Var ska jag gå då? Kan jag ta mig rakt ut där? Är det möjligt? Det är inte alldeles omöjligt. Upps. Vart kommer du nu då? Ska du in hit eller? Nej, det ska du inte. Du går förbi där. Så. Du går in dit. Du ställer dig där. Du står där. Jag borde inte, egentligen ska jag inte gå ner dit. Där har vi. Där är en dörr. Vi har en dörr. Kan det vara så att jag borde springa? Jag vet inte. Jag vet inte. Vi klarar oss. Vi klarar oss. Vi tar oss ut. Vi tar oss ut. Yes. Vi tar oss ut. Vi tar oss ut. Yes. Åh, det där kändes som att det hade kunnat gå riktigt, riktigt illa. Jag lyckades ändå få min dator. You're a godsend, really. As a way to say thanks, she's gonna steal with you if you call her up. She might help you in many ways. Oh, so to work my magic, I need a briefcase from 108. It contains info about Lombardi's rivals. If we send it to the Lombardi's boss, he might rethink killing you. Hell, he might even think you're useful now.
What a way to turn things around. Huh. Get me that briefcase pronto. Okej, okay, vad coolt. Ja, men vi ska ta avslut här. Vi ska se att tiden verkligen springer iväg när man har roligt och när man är och långtidslånar saker. Mellan avsnitten så kommer jag faktiskt för att sälja, men vi ska nog förmodligen en ny tutorial associate. Vi kan se. Okej, okay, jag kan ringa efter henne. Jag kan signalera henne att göra olika saker som att låsa upp lås, markera. Aha. Det kostar $100. Det är ju lätt värt. Är det massa bra saker där, då kommer ju att det var ju jättebra. Det var superbra att få en kompanjon. Där var kissen. Nej, får ingen mer XP för det. Ja, vi fortsätter nästa del. Då ska vi göra någonting annat. Vi ska ta och hämta en väska. Och sen ska vi åka till den här... vi fick en kod. Så vi kan hämta ut någonting nytt. Något paket. Jag vet inte vad det är för någonting. Vi gör det. Men det gör vi då i nästa del. Så missa inte det. Stort tack för att du tittat. Glöm inte bort att lämna en stor tumme upp. Skriv en kommentar. Och se till så att du prenumererar på kanalen. Om du redan gör det, givetvis. Så ses vi helt nyligen. Till nästa gång. Jag som hoppas.